Reporting in. Captain Beto on duty. Captain Rapo on duty. Nej, fuck you, Wokong. Alltså, du skojar ju med mig. Ja, flash borta topplane. Jag får spela safe då. Jag tror jag kan nästan one-shotta Yasuo här. Jag kan. Okej, kan du förklara för mig hur det nästan har gått tre waves och jag har inte blivit level... Nu blev jag level 2. Det tog nästan tre waves att bli level 2 för mig. That makes a lot of sense. Håller med. Och kongen på väg med. Kong Ezreal och Brand och i sina slott. Draken.
Ja, wow, modigt säkert. Det är alltid kul att se att folk vill ha hjälp det, typ direkt, direkt i gamet när man spelar Teemo. Alltså. Va? Alla vill ha hjälp med Teemo. Va fan, Wukong gleder ju för fan. I båda kills så är inte farm längre. Jag vet inte, han är level 4, jag är snart level 7. Hej då, Wukong. Jag har det. Är det så det ska vara? Fan, vad som händer längre. Ja, jag fick två stycken topplin. Vad som hände? De är ju pussis, det är ju bara att inse. Men fan, dödar du? Jag dödade Wukong tidigare, men Wukong kom ju tillbaka med TP:n och så sen kom Zack också. Alltså jag skulle ju inte stanna om jag var Wukong. What are you though, Jakob? Det går bra, men han måste ju slösa typ allting plus flash för att ta mig. Och fortsätter han pusha så lär han ju dö. Jag bara älskar det casually, bara svamp, he, haha! Surprise!
Jag kommer att hjälpa pusha min. Ja, nice. Perfekt, han ska läsa windwallen igen. Du är ju ingen smart kompis. Du tror han har någon magic resist, eller hur? Nej, inte det här igen. No, thank you. No, thanks. Jag kom. Det var bara så klart. Ska du skjuta basic mot honom? Dasha mot med svamp. Q. Kunde inte göra att piss. Tar ett skott också. Nej, har jag sagt Wukong. Dumma upp, jävel. Nej, jag såg inte till. Tyckte att han är värd guld nu. Du har en fin stats, Patrik. Mm. Han hade samma stats som jag hade. Före jag dödade han två gånger. Hello guys. Jag bara undrar lite vad deras botlaner gör, varför de inte hjälper sitt team. Det är nice. I was fucked. Jakob, jag har inga shrooms i med. Jag kan inte hjälpa dig. Jag sa dubbel. Jag sa den. Stackars jävel!
Why you die? Bad face. Det han är så jävla glad. No. You homosexual hobbit. Ja, du har en lång här zoom in. Efter mig nu. Hobby. Nej. Nah, bro. Oh, den där save han så jävla hårt. Jag hatar Iceborne Gold. Suicides. Bara för jag är så jävla dålig. Okej, det där är ju BS. Jag vet inte fan hur jag blev uppknockad av ingenting. Jakob, kan du förklara för mig hur ett turret-skott knockade upp mig? För Yao Su hade kvar sin virvelvind, men han knockade ändå upp mig på något sätt.
Jag vet inte varför ni kör... Jaha. Vi fick faktiskt bara. Jag höll på att säga att det är mer problematiskt om du överlever. Jag skulle gärna vilja gå B för jag har fan 2K. Mycket lågt folk där nere, Jakob. Inte riktigt så lågt folk. Det är lugnt, de kan inte, Jakob, det är lugnt, de kan inte pusha med. Jakob, där har vi nästan döda sack. Alltså nu, boom. Fortsätt pusha, Zack. Jag har jättemycket problem med att döda saker, känner jag. Jag har nog att döda Brand om jag ska vara ärlig. Ja, igen, innan nästa, ja. Wow, modiga! Modiga ni är! Wow! Wow. Du har nog folk på väg åt dig nu. Jag skulle ha fått panik där, för jag trodde att M är fan fiende. Jag tror att det var inget på. Mm.
Det är lugnt, jag har mid push intact ändå. Fan, vi hinner ta in hem. Vad är det? Om inte det där händer. Vi får en till för objectives, det får inte dem. De får kills. De kan inte få objectives, för jag shroomar ju upp den lane som de vill pusha mest. De har just så pass rört mitt topptornen. Så jag ska tepa topp när jag spawnar. Nej, det gör de inte. Ja, men här. Jag är säker. Jag fokuserar bara Baronen där under den där fighten. Jag märkte det. Och så skulle jag nog. Ja, så där nu får de pusha topplin om nu. Han vill få in helt, så det är ingen fara. Vi vinner stort, för de har mer kills än oss. Ja, men vi fokuserar på rätt grejer. Hon har fan mest fara med gamet. Så jävla skillad! Vad fan var han? Vad fan är Frozen Madden? Han var farligt. Fågan kom. Ja, jag vet inte vilken lane de har tänkt försöka pusha. Jakob. Jakob. Shroom. Shroom. Shrooms. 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 Jag har satt ett minionstoppare över hela jävla mappen. Reporting in.
Ja, det var minus botlane där då. Repush in för minus där. Döda mig. Varför har du frozen mallet dvot? Varför tar så mycket CC i deras jävla lag? Det är så sjukt. Svugon är inget bra, dock så har han ju GA. Det är typ en man har gjort när han håller sig vid liv. Sax passiv ner. I need back! Found your team, but no backup. Alltså, det är så jävla fint. Tack ju. Han
Jo, men jag vill inte gå in direkt nu för att de är för nära basen. Snacka om att de kan ta eld. Om de får så fight eld kan de hända. Ända de är där. Brand inte. Jo, det är jävligt lätt att göra när man är segare än en jävla analklåda. Det är därför jag ville chilla, för jag visste att brand var när, i närheten, och vi har ingen vision, det är det. För hela djungeln är mörk för oss. Nej, oj, en ward. Det fattas typ, ja, 9 ward, Jakob. Hej, Wukong. Okej. Jag vet inte riktigt hur du fick honom, men sure. Åh, jävlar vad jag tickar på Ezreal. Helvetes. Fan, vad långa games vi har haft nyligen. Ja, det här är 42 minuter redan. Ja, det är det. Har du tänkt på det? Nej. Nej. Tänker inte på hur lång längre. Nej, jag tänkte att det här skulle bli ett ganska kort game, men nej. Va? Ja, jag gjorde det bästa jag kunde, men inte så lätt när man är bakom hela deras lag, typ.
Jag hade tänkt säga vart det är med punkten. Och jag fick ju svaret. Där. Bra match igen.